Luigi, ge mig. Hallå, ge mig. Handen! Mig, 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 mig. Nej, du får inte. 18 har läckt bilderna. Va? Visa mig. Ja, kolla. Åh, herregud. Varje gång jag tar med mig något gott i skolan så ni alltid Gigi, ge mig, Gigi, ge mig. Jag vill inte ge till någon. Gigi, varje gång du kommer hem till mig så får du alltid något gott. Ge mig en i alla fall. Gigi, delar inte med dig? Hon är ju helt girig. Ja, hon frågar alltid om allt, men ger aldrig någonting själv. Okej, jag är inte snål, så här, Julie. Den här är till dig. Dima, den här är till dig. Kev och Art, fråga inte mer. Vet du, Gigi? Ät själv. Jag tar dem. Okej, så ni vill inte ha? Okej, då får Gigi mer. Marta, den där halva bananen är till mig. Åh, sorry, jag glömde. Släng det här. Släng det själv. Är det så svårt för dig, eller? Marta, du tror för högt om dig själv. Sluta vara så. Tjej, sluta skrik. Vill ni att jag visar någonting? Va? Patrik, släng bananskalet. Herregud, vi har ju sett något. Kom hit. Vad är det? Kolla. Är det här vad jag tror det är? Åh, här går vi igen. Ska vi visa det för Dima? Nej, jag kommer bli jätteledsen. Vad viskar Tigi om? Dima, är det något om dig? Hörde jag rätt? Pratar ni om mig, eller? Dima, det är inte om dig. Det här är om ditt ex. Jag sa att du inte skulle säga något. Ja, varför gjorde du det? Hörrni, mitt ex är faktiskt inte mitt ex. Hon har bara inte bestämt sig än. Kom igen, visa mig vad ni gömmer. Jag är också nyfiken. Jag med. Och mig, visa mig. Dima, du får inte se det här. Leila, låt Dima se vad Danen gör. Är du galen eller? Vi kan verkligen hamna i trubbel för det här. Vi betalade ju en hacker för att bryta sig in i Dianas telefon. Hackar ni Dianas telefon? Har ni letat igenom den? Vi har bara bläddrat lite, men vi hittade någonting. Men vi kommer inte visa dig. Nej, visa inte. Ja, Dima mår inte bra. Wow, det här är hemskt. Vi är inte kompis med Diana, men det är inte coolt att de har hackat hennes telefon. Intressant, vad finns i Dianas telefon? Vadå? Bilder där hon håller på och hånglar med basketkillar. 10G, jag är trött på er. Visa mig vad ni hittar direkt. Nej, vi kommer inte visa. Patrik, skicka en bild, låt han se. Kom igen Patrik, skicka fotot bara. Gör det här med flit för att jag ska hamna i trubbel, eller? Patrik, du har redan problem för du berättade redan om hackaren. Patrik, du är ett skämt. Patrik, jag räknar till tre, eller fotot. 1, 2. Okej, Dima, jag skickar det nu. Ta det lite lugnt. Ett råd från man till man, kolla inte. Wow, det är Diana. Jag kommer inte kolla. Oj, vilken bild. Dima, visa mig med. Jag vill också se. Så är Diana bra? Diana är fantastisk. Patrik, du är död när Diana får reda på det här. Varför tror ni att det där är Diana? Diana har alltid kläder på sig. Dima, visa. Nej. Åh, kolla bara på det här. Hela gänget är här. Det ser ut som att de inte är så glada att se oss. Kolla Diana, de skriker av glädje. Diana, de har fått reda på nyheterna. Dima, jämför inte. Var tysta allihopa. Hörrni allihopa, jag och vi och våra basketkillar ska faktiskt ha fest. Vi förstår att ni är arga och sotis. Okej, men faktiskt så får ni också komma till festen om ni vill. Och Dima, du får också komma om du vill. Kanske du äntligen kan hitta någon som älskar dig för den du är. Och du Art, kom hit. Jag har en överraskning till dig på andra våningen. Åh, att de vågar. Dima, gå inte på festen. De planerar något dåligt. Nej, Dima, du måste ju gå. Vet ni vad? Jag kommer. Jag kommer också på festen. Jag kommer också, så jag får... Bra, basketkillar, nu går vi. Ja, på er lite schyssta kläder. Ja, ciao. Jag kommer, men Diana, är det här du? Va? Dima, vart hittade du bilden? Åh, herregud, vart har du hittat den där? Diana, jag förstår inte. Skickar du bilder så här till Dima, eller? Diana, jag har en fråga. Vad är det här för foton och vem har du skickat till? Ja, Diana. Vem har du skickat den till? Vänta, jag kan förklara. Förstår ni inte att den här bilden är bara på min telefon? Jag har inte skickat det till någon. Jag vet inte varför Dima har den. Diana, har du också skickat sådana här bilder till din smurf? Art, är du galen? Vilken bild?
Jana, jag förstår inte. Vad är det för bilder? Ja, Jana, jag kommer skicka dem här till din mamma. Så kan vi fråga henne vilka du skickat bilder till. Sluta, Dima. Jag vill inte involvera mamma. Jaha, utan din mamma. Men säg sanningen då. Jana, visa mig telefonen. Du kanske har hemliga bilder på den. Jana, jag förstår inte. Dejtar du oss och skickar bilder till någon annan, eller? Nej, det stämmer inte. Det här är photoshoppat. Dima har gjort det själv. Jana, dejtar du mig i hemlighet och skickar bilder till någon annan också? Hej Brows, jag är en duktig tjej. Jag skickar inte sånt där till någon annan. Jana, jag förstår inte. Du är mot mig nu. Vill du att vi avslutar vår vänskap på grund av den här bilden? Ja, vi måste klargöra allt. Ja, vi är inga losers. Vi kommer inte dejta tjejer som skickar bilder till vem som helst. Smiley, du galen. Tror du mig inte? Ja, nu gör vi allt klart här. Arthur och Dima, vi kommer att ta hand om er också. Jag ser vad som händer. Och ja, Dima, nu kommer vi äntligen få reda på hur mycket du älskar mig. Åh, vad pratar de? Patrik, du har problem. Nu kommer sanningen fram. Berätta inte för någon. Okej, nu är det dags. Ja, nu kommer ni äntligen få se att jag inte har skickat den här till någon. Diana, ljug inte. Jag litar inte på dig längre. Men det gör du snart. Diana, jag litar inte på dig längre. Du har varit knäpp. Vet du, Dima? Håll tyst. Din photoshoppare! Ja, ja, du är så himla dumming! Du tar först! Ta en, Dima! Smiley, dejtar du Diana för att bli mer populär? Nej. Va? Varför skrattar du, Smiley? Smiley, ljuger du för oss? Sanningen! Jag är inte med Diana bara för popularitet. Så, fattar ni eller? Okej, ta en! Smile, varför gjorde du slut med Kitty? Ja, bra. Jag var alltid nyfiken på varför ni gjorde slut. Dig. Men älskade inte Kitty? Hon var otrogen mot mig. Nu är det du, Macka. Det är du. Marta, vem är du kär i? Misha? Oh, kom igen, Marta. Svara. Julia, det här är din fråga. Nej, inte mig, Marta. Marta, det var faktiskt inte jag som skrev frågan. Marta, vem är du kär i? Hallå, vem är du kär i? Berätta vem du är kär i. Kom igen. Och Marta, vem är du kär i? Berätta, kom igen. Berätta, vem är du kär i? Julia. Men kille, frågan var inte specifik. Marta, kom igen, välj en fråga. Jana, gillar du verkligen Brovazzi? Ja, självklart. Vi älskar våra basketkillar. Självklart. Kom igen, Jana, välj en. Varför älskar du honom? Kanske för hans ögonbryn. Jag ser gott att du ger in mina ögonbryn. Jag väljer Leila, vill du hångla med Patrik på festen? Nej, varför ska jag kyssa när jag inte älskar han? Sanningen! Vilken sanning? Nej, jag vill inte! Leila, vad gör du? Patrik är ledsen! Varför gör du Patrik så ledsen? Hemskt, du har inga känslor, Leila. Diana, ska du göra slut med basketkillen? Från Dima. Hej! Dima, vilken fråga det där. Jag kommer aldrig göra slut med basketspelaren. Förstår du det, eller? Sanningen! Dima, att du fortfarande älskar mig är inte mitt problem. Jag har redan en nöj. Din tur, Dima. Okej, Dima, välj en fråga. Janna, hur många killar har du haft? Sanningen, min sista första. Sanningen. Vänta, hur är det den första och den sista? Art då?
sanningen, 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 sanningen. Artfan första men han kom var den sista. Sanningen, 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 sanningen. Tyst gärna, ta en lapp. And we started walking the streets and then we stopped for a while and you said you wanna kiss me. I remember thinking, is this really happening? Marta, älskar du fortfarande Dima? Vem? I thought I'd meet someone so beautiful. I couldn't quite believe it, it was magical. Sanningen, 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 sanningen. Jag älskade aldrig han. Kärleken är borta. Marta, berätta, älskar du Mischa? Nej. Sanningen, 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 sanningen. Julia, litar du på alla dina vänner? Ja. Sanningen, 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 sanningen. Jag måste lita på er, jag berättar ju allt för er. Sanningen, sanningen. Ni vet ju allt, jag gömmer aldrig någonting. Jag gömmer sanningen ingenting då. Men gömmer du sanningen från oss nu eller? Browse, vem ska du hänga med på festen? Med Jana. Sanningen, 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 sanningen. Jag ska bara lyssna istället. Browse, vem är Vika? Nu får du faktiskt berätta Vika sanningen och Kitty för oss. Är det förflutna, vi älskar våra tjejer nu. Ja. Kom igen, ta en napp. Art från 10G, vill du bli ihop med Jana igen? Ja, väldigt gärna. Sanningen, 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 sanningen. Ja, det vill jag verkligen vara. Art. Art. Smile, vad tycker du om mig? Det är garanterat från DJ. Jag. Han är från våran skola. Jag tänker på det på ett bra sätt. Sanningen, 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 sanningen. Jag vet inte, jag har inte umgått mycket med henne. Men jag tror det. Patrik, jag har sett ett bild på när du kysser Gigi. Nej, det är lögn! Sanningen, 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 sanningen. Det är Photoshop. Är det Photoshop? Ja. Photoshop. Ja, allihopa, det här är bara lögn. Okej, Patrik, ta en. Vänta lite. Smiley, varför hånglar du bakom skolan? När var det? Hallå? Står det med vem? Ja. Vet du vad som står här med Julia? Med Julia? Sanningen, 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 sanningen. Han hatar mig, så det är bara lögn att jag... Det var för jättelänge sedan. Diana, vad kommer bli intressant på festen? Sanningen, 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 sanningen. Vad har det här att göra med mig? Varför är den här frågan till mig? Du bjöd in oss och vi frågar dig. Det är du som borde ha svar på det här. Stopp! Var tysta! Så vi börjar med
vad jag ville sagt. Jag vet inte. Det är inte min fest, så jag vet inte vem som ska vara där. Faktiskt, om ni vill förstöra mitt humör, så går ni ingenstans, okej? Okay? Diana, ta en. Kev, vem är Julie? Är det den här med Kirill? Är det den med den personen som kysstes med Kirill bakom skolan? Vem är Kirill? Jana, älskar du verkligen bros? Vilken konstig fråga, men ja, jag älskar verkligen han. Kom igen, pussan då. Pussas, pussan. Julia, vem kramade du på moppen igår? Det var min brors. Sanningen. Jag har på riktigt en bror, det var min bror. Diana, vill du vara med mig? Från din Dima. Nej Dima, våra vägar har redan gått åt två olika håll och de kommer aldrig gå tillbaks, okej? Sanningen! Jag har ju redan sagt sanningen! Kom igen, välj en... Det är inte mitt problem! Marta från 10G, vill du ha med dig en basketbollspelare på festen? Ja, det vill jag. På riktigt? Ja. Vem ska du gå med? Mischa eller? Med Julia. Julia, ska du på festen? Självklart. Diana, vad ska du göra på festen? Vem, jag? Kanske Jana. Nej, Diana. Diana, ja. Jag ska väl gå på festen och lyssna på lite musik och ha kul med Smile. Leila, älskar du Patrik? Nej. Varför? Sanningen! Jag älskar inte och jag kommer inte älska. Varför accepterar du hans present? Såg du den eller? Han älskar dig så såg mycket. Såg du presenten eller? Ett hemmagjort alla hjärtans dagkort. Leila, ta en, sluta. Leila, varför ignorerar du Patrik? Det är bara livet, det bara händer. Sanningen. Art, vem gillar du? Art från 9A. Sanningen. Jag gillar ingen. Det går rykten om att du gillar Sasha. Ja. Nej. Det är min vän Sasha, du kommer bli vän med honom. Nej, bara vänner. Välj en fråga nu, kom igen. Välj en. Diana, vem skickade bilderna till från Smiley? Jag skickade ingenting.
Okej, jag vill berätta sanningen för er alla. Och det är att jag skickade inte det där till någon. Och den bilden, jag vet inte vad ni gör på Dimas telefon. Dima, varför har du den på din telefon? Var fick du den ifrån? Men den fanns bara på min telefon. Men hur kunde bilden komma ut från din telefon? Diana, du kanske blivit hackad. Ta en, kom igen. Art från 10G, kommer du till festen på grund av Jana och de andra tjejerna? På grund av andra tjejer? Sanningen! Nej, det är sanningen. Jana har brows och våra vägar skildes. Välj. Smile, kommer det finnas andra killar på festen? Ja, det kommer det. Mina vänner från basketen. Kommer Jura vara där eller? Jura och Chapa från Roma kommer. Spelar din bror också basket? Ja, ja. Okej allihopa, nu finns det inga fler frågor. Så fort! Okej allihopa, har ni förstått nu att jag inte skickade bilden till någon och att jag förmodligen blev hackad? Okej, så nu har jag i alla fall lärt mig att jag måste förändra alla mina lösenord så att ingen kan komma in på allt som jag har, så att det inte händer inte igen. Inte bara dig Diana, alla! Jag fixar svåra lösenord. Okej allihopa, om ni gillar videon, snälla gilla den, prenumerera på kanalen och fixa bra lösenord. Hejdå! Skapa ett bra lösenord så att du inte blir hackad. Och Diana, jag kommer berätta sanningen. Patrik hackade dig. Jag gör aldrig om det. Patrik, fattar du? Nu räcker det! Prallens on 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 prallens. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A foe in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them, I run through the money.